Du berättade att ni hade suttit och suttit utanför din mors hus och så hörde ni ett väldigt brak i skogen. Ja, det kan man ju säga. Men nu måste det vara 3 år sedan, nu tror jag 2-3 år sedan. Ja. Och vi satt och fikade ute under en av träden var på gården och mamma reste sig upp hastigt från bordet och sa, hör ni det där? Och då bakanför, man säger det gamla boningshuset som ligger intill, så hör vi hur det smäller och brakar ungefär som någon går fram och tillbaka där. Mm. Och så vi hör dem gå med bakom den här, det finns som en gran där och så är det lite mellanrum och det är alldeles intill de här bärbuskagen som finns bakom huset där. Hur långt ja, ifrån 50 meter. Förlåt? 50 meter är det ungefär. Ja. Oj. Knappt, förmodligen inte mer än så, förmodligen kortare. Ja. Så att vi hör det där och vi undrar vad fasen så slut. Vi sitter, vi 3 stycken, jag, min mamma och min svärfar som sitter där. Fast vi reser oss upp och lyssnar på någon som tycks hålla på där. Och så helt plötsligt en stund när de håller på där så brakar det till ordentligt. Det bara knakar till. Så vi tänkte vad fasen. Så vi bara liksom, jag undrar vad de höll på med. Att vi kände, var väl inte riktigt att tänkte att det var de som gjorde det. Men liksom känslan var att nu håller de på att rumstera och gör någonting. Så dagen efter så gick jag dit med kameran och filmade och fotade där. Och då ser man ju att under den här granen som är närmast huset, då har han lagt ett som granris mot trästammen i botten där. Sen med ungefär 20-30 cm mellan så har han lagt upp 2 pinnar som kanske 40 cm långa som är som ett pekfinger i tjocklek va. Och lagt upp på granriset rakt upp. Och sen har han lagt en till pinne på 1,5 meter som är ungefär samma tjocklek. Snett över på ovankant. Så nästan ut som det skulle vara ett hustak. Ett hus eller någonting. Ser ut som. Oj, ja. Ja, och sen så jag tar kameran så går vi upp i skogen och filmar några andra mindre konstruktioner där också. Då går vi upp och då ser jag att det ligger en, jag kommer inte ihåg om det var björk eller en al nu va. Och den var väl kanske 6-7 meter lång, ganska smal. Men med alla löven utslagna. Mm. Så den var helt nerknuffad med hela rotsystemet var uppe då. Och det var det kanske var 10-15 meter ifrån det där. Hur hög var det trädet som... Ja, det var 6-7 meter långt ungefär var det trädet. Oj. Så han hade vält i och sen var det i riktning ner mot huset. Så det var helt med hela rotsystemet. Ja. Alla löven utslagna. Så att, det behövs kraft för att kunna välta ett träd som är 6-7 meter högt. Ja, jag vet det var inte jättegrovt det där trädet men ändå. Det att det liksom sitter fast i backen trots allt. Så det är inte det lättaste att bara gå dit och välta det. Nej, det är det inte, nej. Och jag har inte bara jag utan jag har haft med gumman min och dotter och morsan min och de allihopa går upp och tittar på de här grejerna liksom, så att det är flera med, hela familjen har liksom sett de här sakerna och har varit med liksom när vi går ut och tittar på saker som är där. Ja, jag tror jag har sett att du har filmat det också. Mm. Ja, så att det finns dokumenterat och det är fantastiskt. Ja, det är det minsta man kan säga. Ja. Ibland känns det som att jag ser så pass mycket saker och hela tiden så att ibland känns det som att man hinner ute i skogen så sneglar man bara åt okej, där är en konstruktion så går man bara vidare, man tittar 1,5 sekund på den sen går man vidare så tittar man sig bara runt liksom lite lätt för att man ska hitta något på någon upp eller nere. Ja. Och sen så då blir det nästan så ibland och så. Men ibland då får man tänka till att det kanske inte bara för mig om jag ska visa andra. Kanske jag får ta mig lite tid. Mm. Men det blir precis som att man blir så van att det händer saker i skogarna där. Så det låter kanske konstigt men och man hittar små konstruktioner lite överallt. Så att man bara ser dem och så går man vidare. För man tycker det där har jag sett 500 gånger förut. Så att okej, då vet jag att de är här så går jag vidare. Ja. Och likaså så upptäcker du nytt ibland när du är på väg att titta på någonting annat, eller hur? Som att den senaste filmen du la ut, där var du på väg någonstans och så upptäcker du en stig. Ja, just det. Ja. Jag skulle egentligen, jag ska väl, hela historien, jag vet inte, ska jag berätta hela historien varför jag gjorde filmen? Ja, jättegärna.
det. För att egentligen var det så här, för ett år sedan, lite mer än så var jag ute och gick från gården och ena, man säger, på den sidan som mamma bor, och det är en ganska brant väg dit upp, och vi kör inte den så ofta, för att den är så brant, för vi har en annan väg till gården också. Och så jag gick upp för den och hade då det var ingenting jag kände på mig, och det var inga konstigheter, så jag kände inga rysningar eller det var ingen ljud jag hörde heller, utan jag vred på blicken av tillfällighet, och då ser jag att han går som några meter åt sidan på mig bara och så va. Och jag uppfattade först som att han gick uppe på att han skulle ha gått uppe på en liten höjd, att det var lite höjdskillnad mellan han och mig va, så jag tippade att han var ungefär samma längd som jag, 1,90 va, och jag såg han bara från sidan. Och så jag kunde inte se hela kroppen, utan jag såg bara liksom att han var ungefär som hårlös på bröstet på sidan och ganska ljus i hyn verkar han vara. Och sen såg han så här, som att han hade hår, och sen att han var rödhårig eller rödbrun. Och sen att han då förmodligen, jag tänkt på det, att han förmodligen var ganska ung, för han hade inte den här toppade huvudet som typ gorillor och andra många apor har upp på huvudet, att han inte hade det, utan var ganska platt på huvudet. Och sen verkar det som att ansiktet bara som i en vinkelhak typ, satt direkt mot bröstkorgen, så att huvudet satt bara fast direkt bara mellan axlarna och sen direkt mot bröstkorgen, så han såg väldigt udda ut, väldigt platt i ansiktet. Ja, vi har pratat om det där och vi har funderat, för att det finns ju olika typer utav skogsfolk, Bigfoot, Sasquatch, och beroende på vilken forskare man vill följa, eller vilken forskare man lyssnar på, så finns det olika typer och hur de klassar in dem, men det finns typ 1, 2, 3, 4 till exempel, och det finns den här Patty-typen, alltså Patterson-Gimlin-typen av Bigfoot med toppigt huvud i Nordamerika. Men sen finns det också andra typer, mera orangutang-liknande nere i södra delarna av USA, i Florida. Och sen finns det även den som många kallar för vad kallas den? Type 2. Typ 2. Woodbugger kallar vissa forskare den för. Woodbugger. Och den är väl den som har stora likheter med den typen av Bigfoot som finns i Ryssland, som kallas för almas eller almasti. Och de ser ju inte ut på det viset som Patty-typen, utan de har väl mera människoliknande utseende kan man säga, och mera runda huvuden. Men den här varelsen du såg, vi har ju pratat mycket om det, att det var ett märkligt ansikte och svårt att placera, och det är ju också så att många utav de här skogsvarelserna, de är mera apliknande skulle man kunna säga när de är små, när de är både barn och ungdomar. Det tar ett tag innan deras utseende har fulländats, och det kan ju vara en ung Sasquatch utav Patty-typen också, eller också kan det ju vara en almas, eller också kan det ju vara en inhemsk variant som vi har här i Norden. Ja, sen vi pratade förut om det här, så man har tänkt lite grann på det, och delvis så tycker man, alla historier man hör från runt jorden, så säger alla att de har så ett otroligt stort huvud, även om man hör från almas och om de djuren i Asien och jätte och sen Sasquatch i Nordamerika, att att de har ganska stort huvud även i förhållande till sin kropp, när de redan är stor. Men här hade så lite, jag tycker jag uppfattar den som hade ett litet huvud. Ja, fast jag har faktiskt inte, jag måste bara säga, på bilder. Ja. Jag tycker huvudet är ganska proportionerligt på Sasquatch också faktiskt. Ja. En del kanske har stort huvud, men och barn har ju ofta, barn har ju ofta större huvuden än vuxna i förhållande till kroppen. Jo. Så att, men som sagt var,
där kom du ju väldigt nära. Du var på väg någonstans ut med vägen och du hörde ingenting och du såg ingenting, men du vred på huvudet. Ja, det var bara en ren tillfällighet som sagt att jag vred på huvudet. Jag kände liksom, för normalt så kan man höra folk som säger att de kände en rysning, de kände sig iakttagna eller de hörde någonting. Men det var precis som att jag hörde han inte, jag kunde inte höra han gå, det var ingenting som gick av, jag kände inga rysningar, inget sån där hår stod upp i nacken eller inget skräckkänsla, utan det var bara att jag vred på blicken och sidan och såg han, ungefär som han gick helt ljudlöst, gick han bredvid mig. Ja. Och det var ju det som gjorde sen i år då att jag för ett tag sedan gick längs vägen och skulle filma. För jag tänkte liksom efter vi hade pratat om det där lite grann och tankarna gick. Och så eftersom jag trodde att han gick på en höjd han kanske var 1,90 va. Och sen när jag tittade på bilderna som jag filmade så reviderade jag där och tänkte att han kanske inte var mer än 1,40 va. Och det kanske inte var mer än en ungdom eller en tonåring som jag mötte. Och det var ju där av en ren tillfällighet jag såg när jag gick nu för, ja det är ju inte länge sedan, några veckor sedan. Att jag var uppe och tittade på det där och det var ju, den här skogen går ju precis på utsidan, på ena kortsidan av den här skogen som är aktiva. Så när jag vänder mig om för att gå ner från vägen igen och tänker jag ska se filmen igen från när jag går neråt för att få någon se annat. Då går jag förbi så jag ser glimta till att det ser ut som att det är någonting på ena sidan av vägen kan man säga, så är det som ett slyområde som går som är bara kanske 2 meter tjockt det där slyområdet. Sen kommer det ett enormt ängsområde. Ja. Och så jag bara tvärvände och vände och titta in. Då var det precis som att man kunde inte se det förrän man stannade till och upptäckte att det var som en genomfart där, en gång. Och när man tittar på det, då var det flera små kvistar som bruten där inne. Och när jag klev in över gräset och ner där, då öppnade det upp sig. Så då kunde man se som att det var som en färdväg igenom där. Och då längst ner på andra sidan mot ängsområdet, då var det något mindre sly, man säger, bredvid varandra. 2 stycken som kanske var max 1,5 meter hög var de hade stått upp, så avbrutna ganska lågt ner, bara kanske 2 decimeter upp från backen. Ungefär så de knäckt dem bredvid varandra. Och i samma riktning bort från stigen. Och så att väldigt märkligt. Sen gick det ut så man kunde komma ut där det återigen var som en liten lega. Och sen var det som att någon hade gått i gräset lite upp över längs med vägen uppåt och sen neråt då, så att, men eftersom de hade precis varit på ängen och tagit allt gräs där så kunde man inte se om de hade gått in i gräset på någonting, och jag gick omkring och så försökte se spår i jorden men jag kunde inte se någonting så att... Nej. Men du var där i alla fall och mätte nivåskillnaden för att kunna avgöra ungefär hur lång han var, så cirka 1,70 skulle du tro att han var. Ja, så han var nog inte som jag hade ju trott först att han kanske var 1,90 som jag inte kunde se så mycket av, så kanske han var längre och han gick en bit in. Men nu visade det sig att den biten där jag hade trott att han hade gått, det var så pass mycket ris. Och jag pratade med min mamma och hennes gubbe och visade att de har ju lagt dit en massa ris för några år sedan, en stor rishög. Och det var förmodligen den rishögen han hade kastats ner bakom, och den var precis i början där det blev stor nivåskillnad. Och så måste han ha gått en bit nedanför det, och där är det ingen nivåskillnad jämfört med vägen. Så det var nog kanske inte mer än 1,70 den här filuren. Nej, precis. Och han såg inte, det gick ju så fast fort bara på kanske 5-6 sekunder mask sammanlagt. Och det var liksom som att han var inte jag upplevde han inte som jättegrov, det var mer som sagt att han såg ut som en simmare i kroppen. Ja, och du såg bara över kroppen va? Ja, bara över kroppen, delar av överarmen och så där. Och så det var inte så att jag uppfattade inte som att han var tät i pälsen eller håret som en björn. Nej. Inte så, utan det var precis som att han bara hade väldigt mycket hår, långhår över hela kroppen. Så att man kunde liksom jag kunde se armen tydligt från sidan när jag vred mig. Så jag hade inget problem att se det, utan det var ungefär som att det skulle vara en mansarm. En vanlig hyfsat tränad mansarm. Ja. Och det var inte någon... Ja. Med hår, långt hår då, som täckte muskulaturen. Ja, men det verkade inte vara jättetätt med hår heller, som jag hade inget problem att se liksom armen, själva riktiga armen. Alltså jag hade inget problem att se den. Nej. Det var inte så jättetätt, men det var bara att jag
uppfattade det som att liksom baksidan av armen lite grann att han var som rödbrun, att han hade. Det var mer som att han var väldigt, väldigt, väldigt långhårig bara. Ja, och det var samma färg på håren på kroppen som på huvudet då, eller? Ja, det jag tänkte gick som sagt så fort. Jag bara såg han från sidan och så jag reagerade. Så han bara ser liksom att jag såg bröstet verkade ganska platt. Och så var inte som man kan uppfatta att han skulle ha värsta superbröstkorgen. Utan han uppfattade han som var ganska ljus och hyfsat platt på något sätt. Ja. Eller så såg han bara platt ut på något sätt. Jag vet inte. Liksom, det såg ut som att han var svagt framåtlutad, ungefär som att han vrider fram axlarna också lite grann. Så man uppfattade kanske inte hur grov han var på bröstkorgen eller något, jag vet inte. Nej, det är möjligt att det var en väldigt ung person då. Ja, det är det jag har liksom funderat på ett tag. Så här, för jag har liksom inte, egentligen när det hände så tänkte jag på en del då, men sen har jag släppt det och låter det vara, för att det var en 5-6 sekunders händelse och jag menar, jag kan, ja, det var inte direkt att jag satt ner och tog en kopp kaffe med och att jag hann. Nej, precis. Det är liksom verkligen titta på han. Nej, och börjar man tänka för mycket sen så kan kanske minnesbilden förvanskas också, så att det... Ja, det är ju lite så också. Det är som sagt det som var mest med han, det var att jag har uppfattat att huvudet var så litet i förhållande till kroppen, uppfattar jag det som. Men det kan ju vara för att jag såg han på sidan så kanske det såg plattare ut huvudet än bara. Hade jag sett det helt framifrån då kanske ansiktet var jättebrett. Och du såg inga markerade ögonbrynsbågar eller någonting sånt där? Utan nej, ingenting så. När man uppfattade det som att ansiktet tyckte jag uppfattade som ganska platt. Ja. Och sen var det precis som att ovanför det som det eventuellt var ögonbrynen, att det fanns nästan ingen panna överhuvudtaget. Utan det var bara direkt som att det vek bak sig, så ganska snabbt bakåt. Ja, Ja, det är väldigt spännande. Men så fort han la märke till att du hade observerat honom så... Ja, då dit man tog ett snabbt, bara rörde sig snabbt och sen bara inte kastade sig utan dök ner på något sätt bara bakom det här riset. Ja. Och jag tog det enda jag gjorde, för jag hade ju kameran med mig, för jag var ju på väg upp till ett annat ställe för att filma. Så jag stod bara där och började filma direkt. Så jag satte på kameran och filmade mot den här buskaget. Och jag filmade ungefär 15 minuter direkt på ett buskage. Och jag hade ju inte en tanke på att gå upp dit, va? Och så just då, så att jag stod och filmade en kvart, ingenting visade sig, jag kollade på filmen sen, fanns ingenting där, va? Nej. Så att förmodligen så satt han bara blickstilla bak eller låg och så jag bara kastade filmen sen, bara, det fanns ju ingenting på den. Nej. Och som sagt, fotavtryck, det gick inte. Du kunde ju observera att det var någon slags passage där, men några fotavtryck gick inte att få i och med att de hade slagit... Nej, jag såg ingenting. Och just det där skogspartiet som jag har tittat på, jag var aldrig uppe i det sen riktigt att titta på. Jag har aldrig gått riktigt där förrän i år. Och där man kommer upp i så är det ganska glest där uppe, va? Men det är bara att det är precis som att det är lite slyskog längs vägen och sen allt det här riset som de har lagt dit och sen är det lite större träd mycket och det är enorma konstruktioner där inne. Ja. Rejäla konstruktioner som jag också har på bild. Ja, kan du berätta om dem lite mer? Konstruktioner? Oj. Ja, de är inte jättehöga. Det är flera kan man säga träd som är om du tar med båda händerna och grabbar runt ett träd i den storleken och sen sitter det kanske någonstans 1,5 meter, så är det precis som upplagt från olika håll in i något träd som redan växer där. Som är instuckna från olika håll mellan dem. Och sen ser det ut som att de har lagt dem i olika det ser ut som de skulle ha planerat hur de skulle ligga på något sätt. Det såg ut som de var medvetet konstruerat. Det var inte bara ditslängt utan det var ditstucken där och den sticks dit och som att de var vävt. Ja. Och så det fanns det och det ligger bara en bit innanför men man ser inte utifrån på något sätt. Nej, det är nog meningen. Så att det är lite sådana här grejer som finns. Och så finns det lite andra sådana här grejer som man har vävt. Om man vill kalla det för vävt. Av ris. Så det blir som en långa väggar.
som man har gjort och som jag såg, det var i våras då som jag såg dem när jag var upp dit. Som också konstruerade som mindre ris, slybuskar kan man säga, som är nervikta. Sen väver de, det ser precis ut som krysslagda överallt. Man kan se det ungefär som ett rutmönster. Ja. De sträcker sig upp till 10 meter långa, sådana där, som är kanske 1,5 meter hög. Och sen inte alls särskilt tjock när man tittar dem från sidan. Men alltså de sträcker sig upp till 10 meter långa. Ungefär som de har gjort insynsskydd. Om man ser inte så, utan det är fullt på löp på dem, så ser man inte att det är någonting, utan det ser ut bara som ett tätt slybuskage. Ja, det är väldigt återkommande i Nordamerika också, att de väver insynsskydd, och spekulationen är att de använder dem till just insynsskydd och även till man ska kalla det för jaktstuga. Eller där de kan gömma sig och för rådjur, och sen när de jagar då kunna rusa fram och ta rådjur och det vilt de nu vill ta, älg eller vad det än är, för de har ju i Nordamerika åtminstone tar de ju älg också. Ja, man får en känsla av att det är ungefär som de, och på andra ställen, det är ungefär som man får en känsla av att de styr dit man ska inte, här ska ni kunna gå, här ska ni inte kunna gå. De styr vilken riktning saker och ting ska få röra sig. I skogen när man ser dem där på något sätt. De stänger vissa områden med dem. Och så att ibland så nu i det här fallet då, så finns det de här 2 väggarna. Och då är det som en bordningsplats i mitten. Mellan dem på något sätt. Alltså man ska inte se dem när man kommer upp i skogen, vanliga hållet. Och man kan inte se den från vägen heller. För då är det här insynsskyddet som bara ser ut som slyva. Så man går dit. Först när man går dit så man tittar på det, så man ser hur det är vävt. Så att väldigt märkligt. Ja, jätteintressant. Är det din uppfattning att de bor här året om i de här trakterna, eller är det så att du tror att de bara är där vissa delar av året? Sommartid och vår och höst? Det som har varit uppfattningen genom åren, det är att just det här lilla skogsområdet här, och som jag uppfattar tydligt, att de kommer måste jag tänka till i slutet på juli, eller juni-juli, precis där i korsningen de månaderna, så dyker de upp, och det är först då man börjar höra aktivitet där. Så att, och sen pågår en lång bit in i hösten, i början mot oktober, och sen upphör aktiviteten. Det är precis som att antingen så förmodligen då så rör de sig upp på bergen. Och så därför att jag antar att de rör sig upp efter berget, för att om man ser ovanför dem dit jag egentligen var på väg i näsågan, så var det så att jag var på väg upp till, man kan säga, och innan man kommer upp på själva berget dit upp där jag har filmat sista jättekrysset, och så finns det den här vägen som går längs med älven, och nedanför det i ett brandområde finns det ett stort, enormt gran- och tallskogsområde som sträcker sig någon kilometer. En smalt innan man kommer ner på ett ängsområde och sen kommer ner till gården. Och jag ser grejer där inne, och det är även där uppe där trädet har legat över vägen. Ungefär som man ska inte få gå där. Och även jag har sett andra enorma konstruktioner som inte finns kvar där. Och jag har haft ett antagande att de förmodligen kanske går över där. Var därför glömde jag vad jag skulle säga. Men... Ja, det var det om du tror att de bor där under hela året, eller om de rör sig de. Troligtvis just på den här sidan av älven så rör de sig högre upp på berget, och på baksidan av berget och i de skogarna skulle jag misstänka. Och så, eftersom framförallt med tanke på vad jag såg när jag var liten, att i den skogen som tillhör där jag åkte skidor när jag var liten, där vi såg att träden skakade, och det var ju vintertid, att de eventuellt fall de bor där på vintertid och på och så, för jag kan inte svara på det till 100%, men jag tror att de flyttar upp på bergen. Men om man ser till andra sidan av älven där jag har varit uppe och filmat dem, och det var ju förra året när jag såg den här, vad kallar man, tree spotter, eller spanaren helt enkelt, uppe där, och det var ju på 250 meters håll ungefär. Och
det var ju i en bit in i december. Ja. Och då fick man lätt en känsla att på den sidan verkar de ju inte röra på sig. Nej, det där är ju lite intressant i och med att älven delar dalen. Och vi har ju pratat lite om det då, och jag bad dig fundera på det, om du kunde se någon skillnad i beteende ifrån skogsfolket väster eller på antingen på västra och jämfört med östra sidan om älven. Och vi har ju pratat lite om det där, för att vad jag har förstått så är det lugnare på västra sidan av älven jämfört med hur de beter sig på den östra sidan, där det verkar som de vill vara lite mera privata på den östra sidan. Ja, tvärtom blir det väl. Jag tror det blir västra, va? Ja, förlåt. Och det stämmer. Så att på den västra sidan av älven så har de ju alltid varit mer framfusel. Det är den som talade till mig den här gången, eller vad han nu gjorde. Ja. Som finns på den här ljuden där man kan höra detta Listen to the Sounds, som jag skrev på rubriken. Ja. Och att de är mer framåt, att de gärna talar om när man kommer, även om ibland när man hör de här ljuden, inte det talet som jag hörde då, utan för att man får som här varningsljud, samma som jag hörde förra året när jag var uppe med brorsan min på ganska nära håll. Där man kom upp längre bort där han pratade, då hörde jag först det som var som varningsrop, men det lät som det var flera 100 meter bort det. Och det lät exakt likadant, va? Och det har det gjort återkommande, och de har alltid varit mer verbal och så. Och så att det är den stora skillnaden, tycker jag. Och sen verkar det som att på den filmen, om man tittar på där han sitter i trädet och spanar ner över där jag står, eller han sitter i trädet där uppe ganska tydligt, då om man tittar på andra sidan, den lilla, ska man säga, öppna området som är till vänster om han, då kan man se på att i en av träden, och nu har jag sett det på nära håll för jag studerar lite grann, både med personsglas i filmen och i verkligheten när jag var upp höger på berg, att ungefär kanske 50-60, vi ser 70-80 meter åt sidan åt vänster så kommer lite mer träd igen. Och det ser ut som att mellan de här flera av de här enormt stora träden så har de vävt någonting uppe i luften. Så det ser ut som att det skulle kunna vara en boplats eller någonting uppe i luften. Jag kan inte svära på att det är det, för jag har inte gått tillräckligt nära där. Och så, för då måste jag gå ännu längre upp på berget för att komma ovanför. Men det ser ut som att de har gjort det. Och där nere på en av trästammarna, om man tittar på filmen, om man stoppar upp den så man kan se dem, då ser det ut som att det är någon som hänger i trädet. Alltså grabbar tag runt trästammen. Ja. Och bara stå där helt blickstilla, bita på luften, ungefär som hållfast, ungefär som de har upptäckt det där, va? Och sen är de helt still. Och jag har ju tänkt då från början att det är kanske någon björn som klättrar upp där, men jag vet ju att chansen att en vuxen brunbjörn klättrar i träd är nästan obefintlig i Sverige. De gör inte det. Nej. Och eftersom de inte ser björn i området heller, så då känns det som att det måste, och då tycker man ju då, om de har varit där och hållit björnen i närheten, då borde de ha ju varit vansinniga och försökt driva bort dem. Men det känns ungefär som att det är någon av dem då som sitter och kramar om trästammen. För att de vet, jag såg det på det verkar orörlig, så man bara hänger där. Och då kan du försöka titta på en av trästammen, och det ser ut som att den är lite gråbrun sak som hänger en bit upp, eller kramar om träden en bit upp, trästammen. Ja, och det här YouTube-klippet hette där han sitter i trädet. Vad har du döpt den till? Den heter Tree Spotter, va? Ja, precis. Ja, vi får lägga ut några av dina YouTube-filmer så att de som lyssnar på den här intervjun också kan se det du har filmat. Så att det finns många intressanta filmer på din YouTube-kanal, och det kan nog bli till stor glädje och intresse för de som lyssnar på den här intervjun. Ja, det är inte för att
inte för att det låter kanske dumt, men alltså egentligen känns det, jag bekymrar mig inte för att de inte känner så mycket inför det, men det är bra om folk faktiskt förstår att det finns saker där ute faktiskt. Ja. Även om de inte förstår det, som jag sagt. Även om de inte har sett och inte förstår det, så kan ju saker finnas ändå. Ja. Att de blir att de får någon slags upplysning om att det finns faktiskt där ute. Att man måste tänkas för dem i skogen. Man kan inte uppföra sig hur som helst. Och man kan inte liksom bara slå banka och skrika i skogen bara för att man tycker det är roligt. Eller gå och bära med sig en yxa och hugga ner skog. Nej. Bara för höga nöjes skull. Nej, och jag fick ett ganska starkt intryck utav just den här YouTube-filmen som heter Lyssna på läten, för att nu har jag lyssnat på många inom situationstecken Bigfoot-ljud och det låter inte som någonting annat, och det, så som jag tolkar det så var det ju ett varningsrop till dig att kom inte längre. För mig var det uppenbart, sen får andra tolka det som det vill, men kommer man som en person vandrandes i skogen och inte är medveten om att de här varelserna finns, så kan det ju, man kan ju dessutom göra misstag att gå vidare och nonchalera, och även om jag har svårt att tänka mig att man inte blir uppmärksam och rädd. Men man måste nog respektera och vara medveten om att det finns saker där ute som väldigt många människor idag inte gör. Jo, det är ju så. För deras egen säkerhet och även för de här varelsernas skull också naturligtvis, så att de får fortsätta att finnas kvar. Ja, det är väl så också att folk som går i skogen idag och allmänt som har gjort det för, man är inte uppmärksam på saker. För folk som ser saker vid små träbrott, små grejer, antar att det förmodligen bara saker, det är bara ett bråte. Det är bara en människa eller något djur som har gått förbi och gjort det. Man har stött i grenarna. Och i många fall kanske är så. Men i alla fall det är inte alltid så. Nej, det är man måste inte det. Nej, och det finns saker där ute som sagt, och jag menar till och med de mest erfarna folk man pratar med som har jagat hela sina liv som man tycker ska ute, men de är ändå inte uppmärksamma på de här sakerna. De går i skogen och de lyssnar kanske efter älg, de tittar, de går till sitt älgpass och gör ordning inför jakten, och de kanske är ute och går efter grusvägarna i skogen för att gå med hundarna och sånt, va. Det är liksom det. Så åker de, sätter sig vid kanten på skogen vid en kalhygge för att titta efter älg, och man reflekterar inte över de här sakerna som man inte vet något om. Nej, för samtidigt som det är massiva konstruktioner, så är de ändå så, de skulle kunna vara naturliga. Det här är ju ett språk som man måste lära sig att känna igen. Först då kan man ju se vad det är många gånger. Hur de balanserar träden, och jag menar som X-konstruktioner som man inte förstår att det här är lösa trästammar, utan man tror att det är träd som växer snett och liknande. Det här är ju ett språk som vi håller på att lära oss förstå, och när vi kan se och tyda deras tecken, då kan vi känna igen det nästa gång vi ser det också. Jo, det är ju så. För folk antar gärna att man ser ett träd ligger ner, så är det är blåst. Det är blåst eller bara så att det är gammalt och ruttna och ramla. Det är så man antar. Det är sällan folk ser det där på 20-30 meter så tänker man, men vi går dit och tittar vad det är som orsakar. Och kommer man dit och ser, då kanske det faktiskt är så att det bara gått av, det blåst av eller knäckts. Men i vissa fall då kan det vara så att man verkligen tittar på så undrar man alltså, det finns ju ingen rotsystem här. Det är avbrutet, man kollar runt, det finns ingenstans det kommer ifrån. Nej. Och i värsta fall ännu värre är att det kanske faktiskt hänger uppe ovanför backen. Det bara hänger där. Ja. Och man undrar liksom hur fasen kom det dit. Och tittar man inte på de här när man går förbi skog, så ser det när man ser ett träd som har blåst av, ett gammalt träd som har vält eller något liknande, va. Det är så folk ser på sakerna. De funderar inte ens över, de reflekterar inte. Nej, och likaså när det hänger en stam av ett lövträd mitt i en granskog är också någonting som är väldigt konstigt egentligen, om man inte... Det är, hur stor är chansen för att den kan ha flugit och hängt där?
Det är också en sån sak, att saker som inte hör hemma i vissa områden, det är också tecken på att någonting har placerat det där, någonting som har händer och placerar det där med. Ja, det är ju ofta så. Eller så säger de bara, men de har väl varit här och avverkat förut, så de har tappat något skog. Men då tänker man, okej, visst, de kanske har gjort det, men då borde det synas tecknet på avverkning, det borde synas tecknet på maskiner som har gått skördare, som har gått fram till skogen, för de gör ganska djupa märken, men det finns aldrig något. Nej, och många gånger så balanseras ju sakerna också och är invävda, så att det faller inte ofta på det viset heller, liksom, utan det är invävt eller som sagt var upphängt eller balanserandes på ett sätt som inte sker i ett naturligt tillstånd. Nej, det är ju ofta så. Ja. Mycket märkliga saker som sagt, folk behöver bara istället för att de bryter mönster lite grann, alltså ta sig den där halvminuten eller minuten och sen går de dit och tittar på den riktigt. Och faktiskt ta sig en funderare på hur hamnade saker där. Inte bara anta det här självklara, att oftast inte, folk tänker inte på, de reflekterar inte, så de bara ser henne gå vidare. Och sen har de glömt efter tidspunkt. Man tar sig den lilla tiden och tittar på henne. Hur kan det vara möjligt att saker hamnar här eller där och där och så. Och framförallt om de är en annan art. Precis. Många gånger så går folk inte så långt in i skogen heller, och går de i skogen så följer de ofta naturstigar. Det är ju sällan folk vandrar på det sättet som du gör också, Magnus, som vandrar kilometervis. Jag tänkte om du ville berätta för det första då, den gången när du spelade in Lyssna på läten, då hade du ju vandrat 6 kilometer. Ja, drygt 5-6 kilometer hade jag gått upp i skogen och så att det var tänkt att jag ska gå till ett område som när jag första gången, alltså nu ska jag dra hela historien, men egentligen var det så att från början när jag flyttade hit, när jag såg alla tecken, så såg jag att det var upplutad rejäl pinne, 1,5 meter lång ungefär, mot ett vindskydd, gammalt vindskydd. Så jag gjorde det dumma nog att slå på ett annat träd för att få för ljud, och fick då naturligtvis ljud. Det ekade över dalen, och det uppskattades inte av de som bodde på den västra sidan, och de blev helt enkelt, först fick ett vrål, till och med vrål längst upp på berget då, på en stor topp som är där. Och sen lät det som att någon blev helt vansinnig och rusade genom skogen, för bara dånade på andra sidan och ner mot älven. Och jag gjorde lite mer saker. Den kom rusande mot dig då? Ja, fast på andra sidan älven. Ja. Men han visade sig inte så. Så att, och det gjorde väl att till slut, något år senare, så skulle jag dit upp. Det är som en ganska brant upp dit, och jag gick det längs en gammal det är som en koväg där man forslar kor, gammalt tillbaka. Och även nu någon gång gör de det. Och gick den vägen upp i skogen, den här gamla stigen, och jag tänkte gå upp på en höjdområde som en enorm platå som är en bit upp, kanske 300 meters höjd, som sträcker sig längs den här stora toppen, för toppen är så pass hög och stor så att från botten på den här höjdplatån upp till toppen på berget längst upp är 100 meter, så det är ganska rejält höjdskillnad på kort avstånd längst upp, och så jag skulle gå dit upp men blev avbruten. Och så att det var väl, kändes ju mer eller mindre efteråt i alla fall som lite bortkastat när jag ändå hade gått 5-6 kilometer och sen rakt upp i urskogen. Så att, men då fick du varning i alla fall, eller hur? Jag fick först en varning på långt håll ungefär. Och det är ju en vanlig tillsägelse man har fått flera gånger, som sagt, när jag var på den sidan. Ja. Och någon gång på jättenära håll, så att det var jättehög volym. Framförallt när jag var ute med en brorsa förra året. Men först fick jag det, jag kan inte beskriva, det låter nästan som ett hundskall på något sätt. Ja, jag har hört det. Det är väldigt speciellt. Men det är återkommande samma på alla ställena, på långt håll eller på sova. Så ungefär, jag kan inte säga att det låter som en hund som skäller, utan det låter nästan som att au. Ja. Utan det är ungefär... Ja. Så att, och sen så jag lyssnade på det, jag hörde på det en stund.
Och jag vet att älg ibland kan låta så. Och så va. Så att, men jag tänkte eftersom det återkommande kommer här till älgen borde inte varje gång jag kommer i skogen så ska han säga till mig då älgen och han dyker upp alltid där jag är. Ja. Det är lite märkligt. Va? Och så, men så funkar inte älgen, det har jag aldrig gjort. Nej, jag har sett några 100 älgar i mitt liv så att jag har aldrig hört dem hålla på så där förut. Och sen i samband med det när jag kom upp lite längre efter den här skogsstigen så hör jag det där och så va. Och först är det någon som tilltalar mig på närmare håll och då har jag inte slagit på kameran. Och så då beslutade jag mig direkt att jag tyckte bara det var så jäkla märkligt. Och så då slog jag på kameran, stod och filmade runt omkring lite grann och lyssnade. Och då kom de här ljuden. Ja. De här talet till mig. Och det var inte så att jag tyckte att det var inte extremt supergrov röst heller liksom och lät onaturligt på något sätt. Ja, det lät ungefär som att när jag har lyssnat på... Jag gick ut på YouTube och kollade på någon forskarteam då som var i Afrika och hade nära kontakt med gorillorna. Ja. Och när den hanen, silverryggen, sa till sin familj, när de gick nära en av forskarna och småbarnen lekte med honom och kände på håret, då sa han till dem på ett visst sätt. Och den rösten som han använde då, precis så lät det när de pratade till mig. Jaha. Så jag blev så jävla häpen, ungefär som att han, inte vet jag, för han tilltalade mig eller pratade med mig eller sa någonting till och med på något sätt. Va? Det lät precis som att när man lyssnade på gorillan, det var precis man kände igen direkt. Så liksom, shit alltså, det var... Ja, det var intressant. Det var väldigt intressant. För att, jag tänkte säga det, för att jag har ju också lyssnat på den här videon, lyssnat på läten då. Det är väldigt speciella ljud måste jag säga. Jag vet inte om jag har hört dem förut. För att som du säger så är det lite hundligt. Men det är ju liksom... jag vill inte säga tvåstavigt, men det är ju två ljud efter varandra. Det första är väldigt hundlikt. Men sen så kommer det ju en basdelen som låter mera grövre och människolikt. Det är mycket speciellt ljud. Väldigt speciellt. Jag vet inte vad jag ska tro riktigt. Det låter så suspekt och märkligt. Och jag kan ju tycka i alla fall att man förväntar sig att de ska inte vara på en gorillas nivå. Man tycker att de skulle låta som en gorilla. Och då tänker man, är de kvar på det stadiet? Har man tänkt liksom, eller är det bara ett ljud de ger ifrån sig för att jag ska höra dem så att jag ska liksom vända om? Jo, alltså... Eller tar de har som en låt och sådär, så att för mig är det märkligt. Ja, vi vet ju inte, men att de har ett språk lutar det väl mer och mer åt, om man säger så, för det finns ju inspelningar ifrån USA, bland annat The Sierra Sounds, och det finns även andra inspelningar som visar på en väldig komplexitet när det gäller deras sätt att prata. De har alla möjliga typer av läten, allt ifrån djuriska, gutturala läten, gorillaliknande läten, men även ett språk som har blivit undersökt av en kryptolingvist i USA, som har kunnat urskilja lingvistiska delar och fonem ur deras språk som tyder på att åtminstone den gruppen som talade vid det tillfället hade ett språk. Men sen om det gäller stort, det är väl lite svårt att generalisera, men att de har en kultur tyder ju på ändå att jag tror att det finns att de är ordentligt utvecklade på ett annat sätt, och de migrerar och de interagerar med människor
på ett sätt som faktiskt djur inte gör. Sen finns det olika åsikter om de är djur eller om de är mer släkt med oss. DNA-undersökningar har gjorts som inte har blivit erkända utav vetenskapen, men allting är fortfarande i ett limbo. Så att man kan inte säga någonting säkert, men det är fruktansvärt intressant, Magnus. Jag tänkte vi skulle gå in på en väldigt intressant sak som du var med om. Om inte du hade något mer att tillägga om just det här med din bror, om du vill ta det innan. Där fick du och din bror fick en ordentlig tillsägelse. Ja, det var ju förra året som vi var uppe på västra sidan som vi gick upp, och jag har ju varit där tidigare och hört saker och sådär, va. Men nu gick vi upp dit tillsammans för första gången han var med, och så vi gick upp dit, och han jag vet inte, han är ny på det, men han är bekymmersfri för så att han är väldigt öppen, så att för han var det liksom inget speciellt med att de skulle finnas, va? Nej. Även om han har funderat på i de banorna, va? Och så. Men vi gick upp dit, det är som man går bara några 100 meter efter den här kostigen, va, som går längs älven på västra sidan, och där finns en sommarstuga. Han används ju inte, för tragiskt nog så gick han bort på älgpasset faktiskt, när man. Men så att precis intill den stugan så är det precis som det delar av det som har varit raser från 2001, va? Så man kan gå upp på det. Det blir som en öppning mellan träden, så man kan gå upp dit, och så kommer man upp till en stor älgstig, en stor stig, och som man kan säga att den går som en U-sväng. Den följer liksom längs kostigen ungefär 80-90 meter upp skogen, så går han längs med kanten med brantområdet, sen svänger han upp på berget, och sen går han tillbaka fast högre upp. Och när vi kommer dit, då man går rakt upp, då man kommer upp på nästa älgstigen, vill jag väl kalla den egentligen, för det är otroligt mycket älgspår där. Och då finns det som ett smalt skogsområde mellan de här stigarna. Man kan säga när den kommer tillbaka så är det granrisområde. Och när vi hade veket av åt höger, då hör vi någonting som kommer. Vi hade väl gått kanske 40-50 meter bara in på den här stigen, va? Och då hör vi bakom oss att det kommer någon som kommer i så hög fart rakt igenom granriset. Man hör bara hur det svischar till bara träna, och sen får vi det här, alltså precis samma ljud som jag hört på andra ställen. Det här så skällande ljudet. Jättehög volym var det. Och vi båda tvärvände som direkt, va. Vi kunde inte se någonting, men vi hörde det, så fick vi, jag tror vi fick 3 eller 4 sådana här skall mot varandra. Jättehögt, och sen var det precis som att den vändes om, och sen försvann den tillbaka. Man kunde höra den försvinna dit, och sen hörde vi inte något mer av den, va. Och sen det var en varelse. Uppfattar du att det bara var en som kom springande, eller? Ja, bara en varelse som kom springande då. Ja. Och sen fick de här 3-4 skallen mot oss, väldigt hög volym, och sen var det precis när de sprang tillbaka, och vi kunde inte se någonting, va? För det var precis, jag vet inte ifall den inte dök upp tillräckligt, den kom inte ut så den skulle synas, va? Men vi gick bara vidare in i skogen och gick runt, va? Och jag visade runt om lite grann, för jag var där förut, och då hittade vi flera, jag tror den dagen hittade vi väl 14, 15, 16 fotavtryck som vi tog bilder på. Och bland annat en av dem, och det har jag upptäckt också på många ställen, att fotspåren hittar vi sällan i samband med stigarna. De få gånger något foto har jag på dem på någon stig, men ofta så är det precis som att de passerar över stigarna. Och sen är det att de går gärna inte upp längs bergen på stigen. Vi bryter oss inte om att följa den djurstig som fanns långt upp på berget, utan vi tog en egen väg upp, och då hittade vi flera spår, ungefär som vi går spikrak upp, där vi fick ta tag i varandra i händerna och dra upp varandra för vissa höjdområden, för det var så stor höjdskillnad. Så vi fick dra upp, då var det precis de här fotspåren med kanske 3-4 fot emellan. Och ibland kanske upp till 5 fots skillnad i längden på fotavtrycken, eller inte fotavtrycken, men mellan fotspåren. Och så de hade i princip bara gått rakt upp till berget. Hur stort avstånd mellan fotavtrycken sa du att det var? Ja, mellan 4 och 5 fot.
Det är alltså 120 till 150 centimeter. Så skillnaden var precis som de bara hade tagit gigantiska kliv rakt upp en rak linje rakt upp för berget. Där vi fick ta tag i varandras händer och hjälpa varandra upp. Vissa höjdskillnader. Ja, ja. Ja, och jag kunde då mäta vissa delar för fötterna mätte jag 13 inches, men då saknades delar av den bakre delen på foten. Ja, så att det var betydligt större egentligen då, ja. Ja, alltså deras fötter, det vi har kunnat se av de fotavtryck som finns så visar det ju på att deras fötter inte är konstruerade som våra fötter, utan de har ju ingen hålfot, utan de har ju den här platta foten som är bred och betydligt större då än vår, och med en flexibilitet som gör att foten böjs i en vinkel som inte vi kan böja våran fot, och det kallas för the mid-tarsal break. Och, det är väl precis, den böjs framför vristen kan man säga på något sätt. Ja, precis, och vristen är dessutom placerad i mitten av foten istället för längre bak på foten som våran fot, och det där är ju ett betydligt bättre konstruktion än vad våra fötter är för att kunna ta sig fram både i skog och mark och höjdnivåer, och ibland så har man hört berättelser om varelser som kan ta sig upp i områden där vi inte ens på grund av att det är alldeles för brant, vi skulle inte ha en chans. De tar sig upp med lätthet. Ja, men det är så fruktansvärt. Det är väl så att de har längden i armarna och de har styrkan. Ja, som jag har sett en bilder någon gång från USA och det var i princip alltså lodrätt uppe där folk lyckas i en ravin se att det var någonting som gick där enormt som att förmodligen var en Sasquatch. Och så han gick precis som att han plöjde rakt upp för den jäkla branden, så nu man måste själv ha klätterutrustning för att ta sig upp. Och de bara sögtag bara gick upp som vi går på vilken kulle som helst. Utan ansträngning, det är fantastiskt. Ja. Det är fantastiskt. De är byggda för att leva det där livet i naturen, verkligen. Men som sagt var, fotavtryck, du har fått några fotavtryck på bild, men och även även på bild som sagt var i gräs och i den här svåra terrängen med mycket löv och barrskog och skogspartier som är väldigt svåra och kunna få ordentliga fotavtryck i. Men tår har du inte kunnat urskilja, vad jag förstått, va? Nej, definitivt inte. Och som sagt, framförallt de två jättestora första gången jag hittade dem, det var en ren tillfällighet att jag såg dem. Jag bara stod där i skogen där uppe ovanför huset och bara tittade omkring. Och det var i princip att jag vred ner blicken på backen, så kollade jag mig för och tänkte, vad fan ska jag se för någonting? Så jag tog fler bilder, så ut och såg jag vad det var för någonting. Ja. Så det var bara en ren tillfällighet jag såg dem, för det var precis som att trampa ner gräset, så det var samma färg nästan som backen, så man kunde inte urskilja den riktigt förrän man liksom titta på den riktigt, så satt jag mig ner så kunde jag mäta dem då och se liksom att de hade faktiskt en form som en riktig fot, smalare bak och bredare framåt, och var nedsjunken nästan 3 centimeter, och jag stod trots allt på backen och det var inte ens en millimeter som man sjönk ner. Nej. Så att det tyder ju på att det är en ganska så stor viktskillnad mellan dig och den varelsen då. Ja, definitivt. Ja. Men jag har till och med testat det senare någon gång när man står på backen och försöker stampa till liksom i backen för att få något med. Och det är bara ytligt som det blir så det blir sånt här. Vad jag menar, om man, och de här fotspåren var ju bredvid varandra, så att jag menar, har de gått dit och bara ställt sig? Vi säger att han har bara stått still och ändå gör de där märkena. Jag menar, man undrar ju vad man ska väga för att stillastående göra sådana här intryck. Ja, verkligen. Det kan vi verkligen spekulera i, och likaså om man bryter träd på 4,5 meters höjd så kan man också undra hur stor den varelsen är i längd, om man säger. Och sen kan man verkligen, och styrkan de måste ha för att kunna liksom göra det. Ja, som vi har pratat om också tidigare då, om man jämför en schimpans styrka jämfört med en människa. Men du sa att de låg på, var det 5 gånger så starkt? 5 gånger så starkt som en normal stark man säger de. Då kan man ju tänka sig
en skogsmänniska som kanske är 3,5 meter, 4 meter. Vadå, vi säger så enkelt, vi säger att de är 3 meter och väger 400 kilo rejält biffig. Jag menar, det är så en schimpans väger de 50 kilo. Ja. Och 5 gånger starka, så 5 liksom, det sägs att en schimpans gör kanske då 250 kilo. Slå ut det på 400 kilo, så jag menar, då snackar vi alltså nästan 2 ton, va? Ja, det är nog enorma vikter det handlar om. Skulle kunna lyfta 2 ton, och det är ju sinnessjukt i sådana fall. Ja. Det som man har funderat väldigt över, det är ju det att trädbrotten är så högt som 4,5 meter, och de forskare jag har tagit del av säger att de har aldrig någonsin hört talas om trädbrott på den höjden. Så att det är för enligt så som de beskriver det, så Sasquatch sträcker ut armen och bryter en trädstam, men de höjer inte armen ovanför axelhöjd, så man funderar på hur stora varelser som finns i Jämtlandsskogarna och Ångermanlandsskogarna. Ja, jag kan säga att jag har sett en film från USA, en tjej som är ute och vandrar någonstans i USA, i alla fall i Sierra Nevada-bergen. Så var det faktiskt ute och vandra, skulle vara ute, jag tror det stod att de skulle vara ute en vecka och vandra och filma på långt avstånd. Det som ser ut som en Bigfoot och som är ute och går på ett träd som är nere rasat, för han springer, han tar ett skutt och det är förmodligen 1,5 meter ner till backen, och sen går han bort till ett annat träd och då sträcker han faktiskt upp sin fulla längd på armen, va? Och så gungar ett träd. Och då sträcker han sig faktiskt full längd rakt upp, och då är han enormt stor. Ja. Så att, det är svårt att avgöra. Ja, precis, och det finns nog olika uppfattningar om hur de gör också. Vi vet inte, man kan inte säga någonting säkert, men det är det svar jag har fått av de forskare jag har pratat med när jag har kommunicerat det här till dem. Och, men alla vet inte allt, och alla har sina teorier, så att, och sen, jag menar, i och med att de klättrar upp i träden också, vem vet om träden går av kanske när de klättrar också. Ja, det är alltså, så, om man ska se till att de sträcker sig, för jag menar, de här träden är ganska grova och de måste tåla ganska mycket stryk, men det känns ju som att då tar de sats och svingar sig dem och hoppas att de ska knäcka sig eller någonting, så för att den bara står upp i träd och försöker knäcka ett träd, så det verkar ju helt galet. Ja, det är mycket märkligt. Det är ja. Men jag måste få tillägga en sak som har med de där trädbrotten att göra. Att jag vet inte, för det är ett speciellt ställe som det här återkommande finns på. Och det är alltså inte utspritt över stora områden, utan ett litet område som de här trädbrotten är, från den här höjden och från den här grovleken som är på dem. Och det är så här att en bit bortanför det är där de har gården, man kan gå över stängsområdet, så kan man gå bakom 2 äldre systrar som har sommarstugor på deras mark, kan man gå bakom där på toppen av, jag menar det är brantområden som går bakom huset, det kommer dit bort bakom deras sommarstugor, och sen är det en liten ravin bakom där, så det blir som en hajfena kan man säga, som går ut, rakt ut i tomma intergården, va? Och går man ut på den där, då ser man ut över ett skogsområde, som en öppning i ett skogsområde som, och jag har aldrig varit in dit riktigt förrän i år. Och där inne finns de här träden. Det finns 5 träd av den här storleken. Och det ena ligger en bit bort, va? Och de andra står alltså bara med några meters mellanrum. Och i den runt det här så är brotten riktad utåt, får man säga, från de här träden. För inuti den här, så är det, runt om kan man säga först, så är det väldigt slyt och högt gräs och grovt gräs och massa annat bråte som ligger. Och inuti mellan de här träden så har de byggt som ett, kan man säga, som ett stängsel av träd. Liggande så runt de här träden och lugnt in runt bågen. Så att det blir som en inhägnad, och med träden finns då på utsidan av den här inhägnaden runt det där, och inuti där finns det ingenting, det är precis som det är helt städat, det är kliniskt. Ungefär som, och jag vet inte vad det betyder och vad det är för någonting, men de här träden finns just där. Och det är precis som att det skulle, ungefär som det skulle vara någon helig plats eller någonting viktigt för dem. Jaha. Och så.
Så att jag kan inte svara på vad det där är för något. De finns bara där, de här träden. Och där går inte folk så mycket? Det är ingen plats där man jagar? Nej, ingen går där överhuvudtaget. Utan det är jag som har gått in där tidigt i våras. Så tog jag kameran och gick in dit. Och där det inte fanns någon löv där. Så man kunde gå in dit så man kunde se var man gick någonstans. Och så. Precis innan kärlen hade släppts. Jag var dit och tittade på det där och såg det riktigt första gången. Och såg man de här enormt fullvuxna stora träden som var bruten högt upp. Och då gick jag in. Gick jag runt den här. Alltså, det som ser ut som det är instängslat alltihop. Med mindre träd som ligger i en rund ring. Så de har vävt ihop. Och sen helt kliniskt invändigt. Ja, väldigt intressant. Ja, det är väldigt märkligt för jag tänker på det och tankarna har gått hela tiden eftersom det är så stort de här träden och det ser ut som en krigszon runt omkring. Men just där innanför är det helt kliniskt och rent. Ungefär som jag kan inte tänka mig vad det är för någonting. Nej. Jag har aldrig sett någon liknande någonstans. Nej. Intressant. Ja, det är det minsta man kan säga. Så att jag utgår från det som är så stort att det har en viss betydelse för dem på något sätt. Och det är inga människor som vistas där inne och det ligger lite taskigt till det där. Det finns 2 ingångar kan man säga i området, det är väl sommartid. Men det ena är det är så mycket träd som är nerrivna eller avbrutna in där. Och från det andra hållet man kan komma in, då kan man se tydligt att de har vävt igen ett stort nät med lite större träd som är nedfällda, 3 stycken på höjd. Så att som är avstängt och sen på insidan av det så är de gjort som en stor kryssmarkering. Ja, någon form av betydelse måste ju det här området ha för dem. Någon innebörd måste det ha och det är väldigt intressant och det ska bli intressant att se om andra har upplevt någonting liknande. Ja, och det är egentligen så att jag tycker själv att jag har inte dokumenterat det där särskilt bra själv för filmen var egentligen ganska dålig när jag gick in dit så att jag har planerat egentligen för jag brukar aldrig göra planerade grejer så att jag ska filma just det här utan jag har faktiskt tänkt att jag ska gå in dit igen innan vintern börjar igen och sen dokumentera det där riktigt. Så att jag har det riktigt bra så jag kan och liksom berätta om vad jag ser riktigt och vilken höjd det är riktigt. Det vore jätteintressant. Bara de accepterar att du går där då så att du inte stör något heligt område för dem så att de blir på dåligt humör. Nej, det vet man ju inte förrän man kommer in som sagt att jag var där en gång och det gick bra. De visade ju ingenting. Nej. Som sagt, så att, svårt att veta vad de säger. Ja, det kan vara svårt att veta. Men jätteintressant i alla fall.